Hej och välkomna allihopa. Jag heter Erik Anderborn och jag jobbar som kulturpedagog här på Mångkulturellt centrum. Och jag säger också välkommen till Tandy Agrell, som är vår konstnär i Blackbox den här månaden. Nu ikväll så ska vi först titta på Tandys film, heter Utan titel, nästan hemma. Och sen så tänkte vi ha ett litet samtal. Och för att när jag såg den här filmen, eller liksom din skiss kan man säga, första gången så dök upp en massa frågor och liksom saker som jag ville prata om. Och jag vet att du också har mycket som du vill prata om, och jag hoppas att ni också har det, om inte nu så säkert efter att ni har sett det här. Och vi håller på till kanske 6:45 eller något sånt där. Ni inte behöver känna er stressade att ni är. Jag är en sån som kan bli lite så här rastlös ibland, så jag vill gärna veta det. Men det säger det, det är ungefär där vi kommer landa. Och filmen är 11 minuter också. Ja, precis. Och filmen är 11 minuter. Och det finns inget riktigt vackert sätt att göra det här på som ni ser, så att ni blir överseende. Det är liksom inte, så. Det är en öppen process, eller vad ska jag säga. Jag är i tonåren och vill allt annat än förknippas med mitt afrikanska arv. Jag vill inte förknippas med min mamma. Jag kände skam på något sätt att gå där bredvid henne. Jag tänker att om jag går bredvid henne och folk från skolan framförallt får se mig där, då kommer jag sjunka. Då kommer jag vara en sämre människa. Så jag går antingen 10 meter framför eller 10 meter bakom henne för att folk inte ska lägga märke till att vi hänger samman. Mamma måste ju ha märkt och fattat, men kunde inte heller prata om det riktigt. Jag vet inte hur länge det är så, om det är en kort period bara. Jag måste ha sett folks blickar, hört folk säga saker till henne. När jag går i affärer med mina klasskompisar så händer inte mycket. Kanske är det någon som tycker vi är lite större när vi sprayar ner varandra med dejtparfum. Men när jag går själv så är det väldigt uppenbart att butiksbiträdena visar tecken åt varandra att håll koll på henne mer. Eller att det plötsligt är ett butiksbiträde som följer efter. Varför tror de att jag skulle gå in där och snå något? Jag blir jätterädd för att någon ska tro att jag har tagit något. Att något ska hända och jag inte kan bevisa att jag är oskyldig och ingen kommer att tro mig. Extra tydligt tar jag kläder från hyllan. Tittar på dem. Viker ihop dem. Lägger tillbaka dem. Ser alla
Ja, jag la tillbaka. Jag kan inte känna mig hemma här och vara avslappnad så som mina kompisar. Jag känner så fortfarande. Nu är det väl inga expediter som följer efter mig. Men känslan. Den där känslan att man måste vara väldigt försiktig kan jag ofta ha med mig. Jag är mellan 8 och 11 och vi kör förbi en liten folksamling. Det har hänt något. Det verkar vara en trafikolycka. Mamma stannar bilen och kliver ur. Varför kunde vi inte bara köra förbi, tänker jag. Men som läkare går hon självklart för att erbjuda hjälp. Hon måste ju det. Det är inte dig de vill ha hjälp av. Tänker jag när jag sitter kvar. Någonstans känner jag smärta över att hon kommer få uppleva det. Och jag vill väl skydda henne. Och mig själv. Det fungerar inte så. Det är ingen som vill ha hjälp av det. Bussen svänger in vid Gustav. Jag är 14 eller 15. Jag är ganska osäker tonåring. Det är eftermiddag och ganska få människor på bussen. Här sitter i alla fall en man på sätena precis bakom barnvagnsplatsen. Han sitter där och han stirrar på honom. Jag har betalt och är på väg in. En intensiv och hatfylld blick. Och han säger en massa saker. Jag kan inte riktigt höra var för han pratar otydligt. Kanske är han inte helt nykter. Jag vet inte, det är inte. Jag ställer mig vid den andra barnvagnsplatsen. Det är den här motsatt mannen. Kanske står jag med ryggen till. Eller sidan till i alla fall. För att undvika hans blick. Det är tydligt att han säger något om mig och till mig. Man kan fortfarande inte uppfatta vad han säger. Jag är livrädd. Där sitter någon som bara pratar. Fast det var jobbigt. Och Skåne, buss. Jag vet inte hur länge den var på. Om det är 5 minuter eller 10 minuter eller om det är kortare tid. Ända tills en kvinna i bussen säger, nu får du ta slut. Något titel. Det är kanske 50-60 år sedan. Hon sitter snett bakom mannen på andra sidan gången. Jag tänker att hon verkligen ser hur jag det är. Jag är rejält skakad av det som händer. De pratar inte med någon av
varken med någon kompis eller någon förälder. Då så, Karin. Skulle du kunna hålla koll lite igen på tiden? Mm. Bara så vi inte... vi vill ju vara effektiva. Kan du säga till kanske 10 eller 7? Mm. Och sånt där. Mm. Och jag tänkte så här att vi har ju pratat en hel del om det här verket. Och för att inte vi ska liksom... sätta agendan helt och hållet och liksom ta över, så kanske det är lämpligt att börja med att fråga om det är någon av er som har några frågor eller tankar kring verket. Jag undrar bara hur du filmade. Var det så att du hade med bilen? Nej, det är så att jag har gått med spionglasögon. Okej, okay. Det är därför det hoppar så mycket. Okej, jag funderar på om det var med bil eller? Ja, men det... Ja. Så därför är det ju ingen, ja, de jag möter har inte, vet ju inte att jag filmar dem. Nej, precis. Det var därför jag tänkte att det kanske var för att du höll din kamera. Ja, just det. Ja, just det. Mm. Jag tänkte jag har frågor. Ja. Hur gammal var du när du bestämde dig att ta ett afrikanskt namn? Det har jag sen för sen. Du sa Tony, vad var det? Tony? Nej, Tandy. Okej.
Och sen min andra fråga var, hur gammal var du när du började bli tyckte att det var pinsamt att gå med mamma? Hur gammal var du? När var det det började bli jobbigt att gå med din mamma? Alltså, som jag minns det så var när jag var 12-13. Just när den här situationen när de går liksom ute på stan. Har du tillbringat mycket tid hos din mammas hemland? Nej, det är det jag inte har. Utan hon kom hit till Sverige 1960 och de flesta av mina släktingar på hennes sida bor i USA och de bor i Liberia innan. Och vi var väl där var fjärde år när jag var barn. Så att jag har inte haft så nära kontakt med dem. Och sista frågan. Ja. Är det någonting nu när du är vuxen som du önskar att din mamma skulle ha sagt till dig och försökt att förstärka kanske den med bilden när det handlar om din utseende? Jag tänker att överhuvudtaget så hade det varit viktigt för mig att, att hon visade mer av sig. Jag känner att hon har anpassat sig väldigt mycket. Och jag skulle önska att hon hade haft ett bättre stöd själv för att kunna hålla fast i sig själv som liberansk kvinna. Så jag känner att det är inte någonting jag har fått med mig, utan jag har vuxit upp väldigt mycket med min vita familj. Så att säga. Jag tycker det är massa tankar som får genom huvudet när man ser det här. Och allt ifrån, är det för att alla de här blickarna man ser då, är det för att du är kvinna? Är det för den hudfärgen du har? Är det för att du har solbriller på dig? Är det rent rasistiskt? Alltså, för om det blir att jag själv måste börja tänka, hur ser blickarna ut som har fallit på mig? Liksom. Mm. Så att det var himla spännande att se. Men det gör att jag måste ställa mig frågor. För det, framförallt hur jag själv har blivit bemött när man har tänkt kanske att det är av positiva tankar. Liksom. Men man kanske inte alltid, det förstår jag att det inte alltid varit så. Men det var väldigt spännande att se. De här brillorna. Mm. Det ser ut som helt vanliga. Ja, just det. Det är helt vanliga. Ja. Får jag ställa en fråga till alla? Tyckte ni att det var mycket blickar? Nej. Hade vi olika upplevelser av det i rummet? Eller det är intressant att höra. Nej, men jag tyckte inte heller att, det här, att de ser inte att det är en kamera. Så därför så blickar de ju inte till så där snabbt. Så att jag kan inte heller tolka det som att det är blickar som är riktade mot dig. Utan att de är bara i det här sociala rummet. Så här. Fast jag kan säga att jag upplevde det väldigt starkt. Alltså att det var men att det var blickar på mig. Okay. Så att nu har jag ju, och det är ju en del av de estetiska övervägandena. Alltså dels är det ju lite problematiskt i och med att filmen hoppar så mycket. Och att när den blåser upp så ser man inte lika tydligt. Och då jag försökte förstärka blickar, eller en del av blickarna genom slow motion. För att liksom tydliggöra att jag känner att vi får se den en gång till. Ja, absolut. Men det är intressant. Ni andra, är det någon som har någon? Men jag har ju sett också, jag har ju varit med och sett några gånger, så vi kan inte övergas. Men jag tyckte jag såg det från början. Att nu har det ju också förstärkt dem genom att man har slow motion, som jag tycker man ser dem tydligt. Sen kan man ju tänka, som kvinna då, är det, som du sa också, är det för att du är kvinna? Eller, så där. Man börjar ju tänka, det kan vara många saker. Men absolut så ser man ju blickarna, och att de flesta blickarna ser heller inte speciellt uppskattande ut, tycker jag. Utan de ser ganska så här nedlåtande ut. Så känner jag när jag ser filmen. Jag tänkte på att
oftast är det också det här med att blicka, att det är väldigt svårt att själva filma det. Alltså det är svårt för att det är också en känsla att man känner att någon tittar på en. Man känner själva hur de tittar på en och hur nedlåtande. Alltså liksom att det är mer en känsla och att det liksom går inte att förmedla liksom via en filmsnutt heller. Ja, det är väl lite det som... Precis. Är, ja. Att det inte bara är en blick utan man kan känna det precis, från bakifrån. Ja, också. Precis. Ja. Ja, det är många som vill lite. Ingrid var först. Nej, jag tänkte på att på ytan fattade jag i stunden det här som ganska, så att säga, trivialt. Och just där ligger en komplikation som jag satt och repeterade för mig själv. Att samma stad och samma gator kan ha så olika innebörd och allt som händer, även när ingenting händer, sker ju mot en fond av våra erfarenheter av diskriminering eller inte. På det sättet så är din gata inte min gata. Att du kan alltid liksom, du har ett annat latent hot eller en annan latent liksom, motstånd än vad jag har som tant. Så att blickar eller inte blickar var inte liksom den enda poängen för mig i det här. Hur tolkar du själv blickarna? Alltså vissa av blickarna känns väldigt tydliga i relation till att jag går, jag vet inte om jag läser texten här innan, men vi kan få komma och prata lite mer om det, själva liksom, bakgrunden till projektet. För att jag går ju, försöker hålla min kurs och inte väja undan för folk. Och där kommer den reaktionen som jag tycker jag kan se tydligt i vissa blickar. Men sen finns det andra som jag är osäker på. Jag vet inte om vad de handlar om. Men som du sa, Karin, också att jag kan se att de inte direkt uppskattande eller de känns inte vänliga i alla fall. Det är så mycket jag kan säga. Det, ja. Jo, jag tänkte på det som... Drama. Ja, drama. Ja, det som du sa. Jag är indiska med två föräldrar som är från Kenya. Och att liksom den här känslan som man har, liksom, att den går inte liksom... Den är så subtil. Att det liksom är... det är svårt att förklara liksom, och förmedla, men det som jag tyckte var så fint var liksom att få din berättelse, där du liksom berättar om liksom, din uppväxt, delar av det fragment. Och det liksom skär ju liksom i mig, för att det är så stark igenkänning som gör också att det liksom förstärker väldigt mycket också liksom, den där med liksom, att vara alltså, så som du vill förmedla, liksom, att ta plats liksom, i ett på en plats som borde vara självklart. Mm. Det var stor igenkänning. Man ska vika kläder extra fint och lägga dem tillbaka också. Men det kan man också säga att det här är ju liksom ett konstnärligt verk och en dramatisering, oavsett om bilderna är autentiska, som med din berättarrösten så ramar det ändå in den här promenaden på ett sätt som gör det ofrånkomligt att tänka i de här banorna, kan man säga. Ja. Och titeln för det här samtalet är också konst och internaliserad rasism. Och det känns som att det är det vi pratar om också. Ja. Att alltså internalisering, att man själv begränsar sig. Att utan att någon... Ja, men att det är så himla svårt att veta när någonting sker inuti en själv och utanför en själv på något sätt. Och någonstans också att när det väl... Att det ska till så lite utifrån också för att aktivera det där på något sätt som redan har installerats. Precis. Det är små saker. Ja. Nej, men jag tyckte att jag har som sagt massa saker att prata om, men jag tyckte att jag kan kroka tag i någonting som jag tyckte vi pratade lite grann om, och det är just det här att vi ska liksom leva oss in i den här känslan då av att gå på gatan och bli betraktad. Och
jag hade själv tankar kring det, att jag var lite tveksam till, kan jag överhuvudtaget, kan jag förstå det här liksom, kan du förmedla den känslan till mig? Det var också en erfarenhet som du hade av att ha visat den här för en vän som var vit, och att det första hon kände var liksom en omedelbar igenkänning. Och det är någonting som jag associerar med filmmediet också, att man tittar på någonting sånt här så hamnar man automatiskt, man lever sig in i en berättelse. Men att det också sen slog henne, och det slog också mig, att fast vänta, jag kan faktiskt inte riktigt, jag kan inte förstå det här helt och hållet. Jag tänkte bara, för jag tror att det hon upplevde var först att just det, men det där är någonting som jag också är med om. Men sen efterhand, som hon liksom såg resten av filmen, så kände hon att nej, det här är, det är någonting annat. Alltså att hon kunde se att det inte var... Det var en annan situation helt enkelt än det hon är med om. Men först var det en igenkänning. Ja. Men så min fråga då är, alltså, till dig, men också till alla som sitter här, det är om både med anledning av titeln på det här samtalet, men också att vi sitter i Mångkulturellt centrum, som ändå ska vara en organisation som på något sätt lär eller försöker sprida kunskap och förståelse. Kan vi verkligen förstå såna här specifika relationer om vi inte har samma, befinner oss i samma situation, och är det ens önskvärt? För att kunna bli mer empatiska och förstå varandra, är det då att vi behöver lära oss mer och förstå mer, eller är det en förståelse för att vi inte kan se allting som behövs? Det här låter lite luddigt, ska jag omformulera mig? Förstår ni vad jag menar, eller? Lite, okej. Okay. Ja, absolut, jag kan säkert bli tydlig. Så här är det, när jag tycker någonting är intressant blir jag alltid väldigt flummigt. Men är det en förståelse för alla typer av andra liksom positioner? Är det det vi kan, vi eller bör vi lära oss det, eller är det snarare en ödmjukhet inför att vi inte kan anta alla synsätt? Ja, bra fråga. Ja, det är det. Det är också lite som att frågan delvis, det behöver en vidare, men man skulle kunna säga som att frågan tar för givet att det är det man gör eller det man försöker göra. Liksom, det här att identifiera sig med. Det måste ju kanske inte vara så heller. Att man tror sig inte ha den här blicken eller att filmmediet ger en den känslan. Liksom. Så tänkte jag bara som en första reaktion på din. Men sen tänker jag också om en andra reaktion. Eller också att det är lite öppet det där vi behöver. Vad menar man med behöver? Jag vet inte. Liksom, det kan ju vara olika beroende på vilket sammanhang man är. Det är kanske inte så att man måste göra konst som får folk att förstå än. Men frågan är också liksom, och är det så att man måste förstå vad det innebär att ha en mamma från Liberia? Eller är det så att man måste förstå vad det innebär att vara typ brun? Eller är det så att man måste vara det man ska, eller behöver, är för mig lite oklart. Mm. Det kan ju vara, vi behöver ett ibland om man ska, alltså